Tjena YouTube och varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag ska vi försöka lösa ett ytterligare ABS-fel på en Volvo V70. Vi har ett antisladdfel på den här bilen, ABS-fel. Så vi börjar och hissa upp bilen och felsöka den. OBD-uttaget på V70 sitter här under en liten lucka. Och jag använder mig av min iCarsoft. Vi sätter på tändningen i läge 2 här. Vi kör en smart scan här. Och den här bilen är min svågers Mickes bil. Och det blir min frus systers familj som åker i den här bilen. Så det vill vi att annars ska ha fungerande ABS-bromsar och antisladd nu när det är halkigt väder ute. Vi går direkt in till ABS-modulen här så felsöker vi den. Och här får vi fram vänster fram wheel sensor, det är ABS-givaren, felaktig signal. Och då misstänkte jag att det var ABS-givaren som kunde varit fel. Vi har redan i förväg beställt hem en ABS-givare som jag misstänkte var felet. Och sen sa Johan att när ABS-givaren är trasig så brukar det stå signal saknas, va? Precis. Och nu fick vi felaktig signal. Ja. Och då kan det vara kransen. Och det har jag ju tagit med mig en krans här. Och Johan hade med sen här när de kom i morse. Så Johan tippar på att det är den här. Så jag tänker vi börjar väl med den. Men vi börjar med att plocka av hjulet och så ska vi titta på hur kransen ser ut på bilen. Här uppe sitter ju ABS-kransen. Så nu så Johan snurrar lite på hjulet. Så ska vi se om vi kan se några sprickor eller någonting i den som är uppenbart trasigt. Den är alltså väldigt geggig alltså. Tillbaka lite där. Lite till. Där. Fråga inte om den är knäckt där. Det går ju vicka på den. Ja, det skulle du inte kunna göra. De sitter fast alltså. Det syns ganska tydligt i bilden här. Kameran. Den är knäckt där vid, va? Här har vi ABS-givaren. Den sitter inne i spindeln här. Och så läser den ju av kuggarna på kransen. Och det vi får göra nu är att släppa på de här 2 bultarna. De brukar ju vara jätteroliga att släppa på. Och vi behöver skruva ur drivaxeln. Då kan det vara en 12-13 där. Vi ska börja med att kolla om vi ser om drivaxeln rör på sig. Och här fick jag lära mig något nytt av Johan idag. Jag har alltid varit lite orolig på de här drivaxlarna för man kan dra dem för långt och så ploppar de här kulorna ut som sitter inne i. Jag tror det är typ 3 kulor eller någonting. Och då är det inte så himla roligt att få upp det igen. Men det är lite svårt att se nu, men den här drivaxeln ser ni är trekantig här inne. Men är den här klumpen som sitter bakom här trekantig så är det ingen fara. För det finns 2 olika drivaxlar. Så är klumpen trekantig så behöver ni inte vara oroliga över det. Tar jag bara en förlängare här lite och så knackar så vi ser om det rör på sig. Ja, det gör det. Den leder jättelätt i där. Ja, då är detta löst. Ska vi dra igenom drivaxeln. Så. Vi gör. Så det är lättare att få ut den. Så. Ja, sitter ju ringen.
Ja, den är av där. Det är där den var. Den sitter inte ens fast. Ja, här har vi felet. Då ska vi göra jätterent här. Och så ska vi sätta på den nya ABS-kransen. Här måste vi ha ordentligt rent som inte spräcker den nya kransen, antar jag. När vi sätter på den. Nu har jag sandpapprat här på och gjort rent så mycket det går. Så att vi på den nya ringen. Den är ju liksidig. Man får ju vara försiktig så man inte slår för mycket på de kuggarna här uppe. Då får man fila till dem sen. Kan du hålla i här, Johan? Det är trångt och lite bökigt att filma detta samtidigt. Tur Johan var med då, han då. Vänta lite. Så jag vrider den rätt. Ja, det blir lättare att få i den. Sen kan man bara trycka ner lite här med. Så. Hoppar den ner där nu eller? Sådär. Jag hade ju faktiskt rengjort bulten. Du kan ju inte bara skita ner den så. Då med renputsar ordentligt. Bra, jävlar vad petig den blev, Johan. Mm. Så det. Ser fan ingenting eller? Det är bara att dra i den. Som flickan har sagt. Ja, det var det roligt, va? Ja. Tänk om jag hade sagt det. Då hade jag fått. Det var för skev kvinnosyn, Mackan. Men det var det jag som sa det. Och denna sitter också någon lackträck på original egentligen. Skruvlåsning heter den. Skruvlåsningen. Ja. Och jag har bara dratt den så den ligger emot. Kör vi in en mejsel här. Ja, det kändes rätt naturligt att dra den dit faktiskt. Inte gör det. För det är ju så att drar man dem för hårt med mutterknackare så går bulten av. Och i och med att det är en sträckbult så kan det vara ett helsike att bara ut en sån. Jättesmidigt där ändå ju. Nu sätter vi på hjulet och så ska vi ut och provköra. Och Micke är fullt medveten om att han behöver byta bromsarna framöver också. Då lyser det fortfarande antisladd tillfälligt avstängd. Och det är ju på grund av ABS-felet. Och den så slocknar sig självt när vi kör med bilen, så vi får hålla lite kik på den. Nu så ska vi ta en liten sväng med bilen för att det här så slocknar sig självt. Jag kan släcka det med min iCarsoft-dator. Men många där hemma har inte det, så det så slocknar sig självt, så vi provar det först, tänker jag. Din motorlampa lyser ju med. Ja, det har jag ju sagt. Jaha. Ja, och där slocknade alltihopa. Fick vi med det på film? Ja, det tror jag. Jag kom upp i 20 km i timmen så försvann det.
Så vi behöver inte åka långt. Nu har du i alla fall ABS som fungerar och fungerande antisladd. Ja. Ja, så där det var min svågers ABS-fel ur världen. Och hans familj kan åka tryggt och fint nu över vintern. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Så syns vi i nästa avsnitt. Långt in i skogarna någonstans i Haboland